Min sista match, hur känns det? Det känns bra, jag känns väldigt taggad. Det kommer bli avslappnat idag, ja, jag tror det. Jag har inte dunkat en enda gång i år, hur känns det att inte gjort det? Det är dåligt ju. Det känns tråkigt och chansen för att göra det idag är väldigt låg med tanke på att jag stukade foten kraftigt i måndags. Så att jag har lindat den nu. Stråle, du kör bil? Jag kör bil. Är du stabil? Stabil. Kommer du skjuta några treor då? Det kan jag räkna med. Man får se 10 skott idag. Ja. Inga två, bara tre. Nej, jo, snälla. Jag lovar sådär varje gång. Man måste ha lite variation. Nej. Okej, okay, bara tre. 10. 10 tre. Det vore jättekul. Ska jag sätta 10 eller 7? Nej, spänn jag. Sätter 10 av 10. Ja, det är ju roligt. Men det roliga är att du skjuter 10. Så att det är som en maniac. Men ge mig bara bollen då, så ska inte det vara något problem. Nej, fix. Sista matchen på säsongen, sista matchen i ditt liv kanske, tror du det? Nej, jag tror att jag har minst två säsonger i mig innan de drar ut trepoängslinjen. Antingen får jag börja träna en halv meter längre ut eller så är det slut då. Åring, får en ny tröja, men nummer 6. Varför tror du att du får tröja nummer 6? Because I'm a sexy guy. På Kärvenön. Right. Berätta om matchplanen nu. 7 stycken. Vi har Pelle, Point, Jakob, Mange, får köra 2-3. Vi är ganska små idag. 3 guards, 2 lite större biffar. Första som får biff är Antonius på Jokla. Sen har vi Erik Oskar, bänken. Jakob, vi kommer att gå in och köra lite Point också. Härligt. Kanske Erik ibland också. När Pelle blir vila. Någon gång i fjärde där kanske, sista minuten eller någonting. Nummer 6. Spela brett. Spela stort. Liksom. Menar du i anfall? I anfall. Garden är utan. Hård. Då kör vi. Ja. Jävla slarv. Helvete. Jobba fötter. Defense, nej. Måste kunna bli poäng på sitt varenda jävla gång. Och byter de så rullar han upp där så blir det poäng därifrån. Byter ut var de andra två står. Ja, men den som har passat är där och den andra är långt där ute. De kan sätta en screen för varandra eller något. Och så måste den tredje komma typ. Ja, men den är bra. Långt ut. Alltså det bör kunna bli hur mycket poäng som helst inside. Ja, helt revolutionerande. Det kan vi vinna ikväll. Bra! Omvänd zon. 2-3. Big guys framme. Okej, straffkast. Klinik. Månsson.
Fitta, teknisk kval. Vad händer med kval på bänken? Teknisk kval på bänken. Jag vågar inte rätt. Svärord, det var svärord. Svärord. Vad hände? Olympisk kval. Domaren! Får vi välja skit? Jakob, ta! Månsson! Månsson, byt med Jakob! Jakob, byt! Du tar den som är högst procent, eller hur? Ja. Högst procent i laget. Ja, bra. Vi ska bra Oscar. Oscar. Det är en god start. Svinga! Och pass! Lukta en tight ass. Ja, precis. Förtur! Jag är för långt. De börjar med två kast för eran del. Det är en teknisk grej. Ja, så har en teknisk grej. Har du så dåliga självkänslan? Självkänslan nu. Varför var det tekniskt? Alltså, har du, alltså, har du så jävla dålig självkänsla? Varför blev det nummer fyra som ska näst bäst procent. Han är näst bäst. Så alla ligger mellan 50 och 60 då? Eller 70 kanske? Mellan 40 och 70. Alltså, kör vi. Man kan ju undra vad det är ni tränar på egentligen. Det är inte straffkast i alla fall. Nej, heller. Straffkast. 1, 2, 3. Defense! Ni får man ta det. The youngster! Klockan!